Ja, vi har med oss Jonathan Elg från det stora pepplaget lokal. Vad är det som gör att ni var ute allra tidigast och verkar satsa allra hårdast i år? Jag skulle vilja säga att alla i laget är extremt taggade. Alla har samma mål och vill att vi ska ta oss långt det här året. Så egentligen är det vår styrka att vi ofta har med alla på träningarna och har tillgång till alla på match också. Och kunna köra med hela laget gör väldigt mycket för träningen. Vad talar för att ni blir sidade och går långt i år? Förbättrat innespelet främst väldigt mycket från förra året. Har egentligen inga större problem med ett slagbränd längre. Utespelet har förbättrats lite. Men samtidigt så skulle jag säga från förra året så är utespelet ganska likt. Sätter ofta bra press ute på innerlaget. Ni har inte spelat några enslagsmatcher i Brännbosyran någon gång förut. Och ni har inte heller spelat någon match inför stor publik. Hur känner du inför det? Det har vi inte gjort med ett slag. Yran har vi inte gjort förut. Men vi börjar känna oss hyfsat beredda inför den utmaningen. Stor publik känns bara inspirerande. Det ska bli kul att förhoppningsvis få spela inför en stor publik. Och vad är det som ni måste förbättra? Vad har ni för svagheter? Vill man säga det här? Nej, jag vill inte avslöja någonting sånt här. Men fortsätta ännu mer på ett slagbränd, skulle jag säga. Och vad är er målsättning egentligen? Ni kommer som osidade. Hur högt tror ni att ni kan nå? Först och främst är givetvis en sidad plats. Men sen så tror vi att vi kan nå kvarten. Och slutligen då, vem vinner Brännbosyran 2014? Jag tror att BK Real kommer ta hem det i år. $10 was...